Tack så mycket för presentationen och stort tack för inbjudan att vara här vid det här högtidliga tillfället att fira 70-årsfirandet av den nordiska arbetsmarknaden. Fantastiskt roligt. Jag heter Anna Lundgren och är här från Nordregio tillsammans med två av mina kollegor, Gustav som är här och Deborah som kommer att figurera här lite senare. Och vi har haft i uppdrag av eh, ämbetsmannakommittén för arbetsmarknadsfrågor att ta fram en rapport till det här firandet där vi dels skulle blicka bakåt och se vad har hänt under de här tidigare 70 åren. Eh, och dels så ska vi blicka framåt för att se eh, vad man kan tänkas eh, se för utveckling i framtiden. Och nu viftar jag här ute på borden så ligger det en liten flyer med reklam för den här rapporten och på baksidan så finns det också en QR kod som man kan klicka in sig på för att läsa rapporten. Och lite senare i eftermiddag så kommer också några fysiska exemplar av hela rapporten att finnas här tillgänglig. Men först då bara helt kort några ord om Nordregio som är ett nordiskt forskningsinstitut för tillämpad forskning inom regional utveckling. Vi finns i det här fina huset i Stockholm. Vi sorterar under Nordiska ministerrådet, har mycket uppdrag åt Nordiska ministerrådet men jobbar också med, i andra forskningsprojekt som är EU-finansierade eller nationellt finansierade eller andra forskningsfinansierade, Nordforsk till exempel, som jag vet är här idag. Vi är ungefär 40 forskare från inte bara de nordiska länderna utan från hela, hela världen. Eh, och tillbaka till den här rapporten då, som vi har tagit fram till det här tillfället. Eh, den, eh, I framtagandet av den så har vi då använt oss dels av litteratur och dokumentstudier. Eh, det ska dock tilläggas att vi har inte gjort en systematisk eh, litteraturöversikt som forskare många gånger vill göra utan vi har använt oss lite snöbollsmetoden här, där vi har fått eh, tips och hittat vissa rapporter och sen så har det lett oss vidare i det fortsättande sökandet efter information. Vi har också använt oss av statistik från Nordic Statistics och från de nationella statistikmyndigheterna. Och vi har också gjort en enkät med intressenter. En del av er som är här idag tror jag har fått svara på vår enkät där vi har ställt frågor om hur man ser på den nordiska gemensamma arbetsmarknaden och dess utvecklingsmöjligheter. Och så har vi också gjort några intervjuer. Så det är bakgrunden till den här rapporten men nu är ni förstås mest intresserade av resultaten. Vad är det vi har kommit fram till? Så då lämnar jag ordet till Gustav. Tack. Det är inte alltid vi får titta tillbaka så här långt i tiden. 70 år ska vi försöka titta tillbaka till. Och nu kommer det bli en hel del statistik, data. Lite... Kopplat till det Johan redan har sagt, men med lite mer figurer. Och jag tänkte prata om de här tre frågorna. Hur integrerad är den nordiska arbetsmarknaden egentligen? Och vilka flyttar? Vart flyttar man? Varför? Och hur har det ändrats över tid, över de här 70 åren? Om man tänker på en integrerad nordisk arbetsmarknad, en gemensam marknad, då ska ju utbud och efterfrågan mötas och i ett laboratorium som möts de ju på ett Perfekt sätt, så då är det väl lika hög arbetslöshet i hela regionen. Eh, och så Är det så? klart inte. Det finns ju inga såna perfekta marknader. Eh, men om man tittar då på eh, den nordiska arbetsmarknaden och möter det här i form av flyttar och eh, arbetspendling så kan man börja med att konstatera att den nordiska befolkningen är ändå väldigt mobil. Ungefär 15 procent flyttar varje år. Och det är mest i Europa, så många eh, människor i Norden flyttar. Men eh, kanske inte så många som flyttar till ett annat nordiskt land. Sedan 2000 tror jag att snittet är 46 000. Och det, är de senaste, det har minskat sedan 2011, så nu tror jag det ligger under 40 000 som har flyttat de senaste åren. Det var ju en dipp under pandemin såklart, men även senaste året. Och mindre än en halv miljon människor bor i ett annat nordiskt land än de föddes vilket är ungefär 1,6 procent av befolkningen. Så det är kanske inte jättemycket. Och det är jättemycket. Det har även minskat. Då när 1,6 var 1,9 procent år 2000. Så Både antalet som bor i ett annat nordiskt land och andelen av befolkningen har minskat sedan år 2000. Och då kan man också jämföra det med EU-snittet och där har jag sett lite olika siffror men alla är över 3% i alla fall. Alltså i EU är det 3% i snitt som bor i ett annat EU-land än de föddes. Så kanske inte integrerat men inte så jättemånga då som bor i ett annat nordiskt land. Och det andra sättet att titta på det är pendling över gränser. Det har vi också pratat om lite innan. Det är något som har kommit Mer och mer tack vare infrastruktur. Kanske inte så mycket då när den nordiska gemensamma arbetsmarknaden Och Idag är det runt 50 000 som pendlar till ett annat nordiskt land. Här har vi lite problem med det. Jag brukar alltid säga det när jag får chansen. Jag har haft problem med utbyte av mikrodata så det är svårt att veta exakt hur många. Även om det pågår nu lite initiativ för att ta bort det gränshindret för det vill man gärna veta. Men runt 50 000, vilket är en halv procent av den nordiska arbets... Alltså, totalt antal sysselsatta. Även det är lägre än EU-genomsnittet på en procent. Men givetvis är det, ju, det är framförallt vissa områden som, det, som man kan pendla från. Jag ringade in de största, tror jag. haparanda -torn är lite specialfall eftersom det är en gemensam stad där uppe. Och annars är det såklart Öresund. Uh, Sverige, Norge. Hela den västra delen av Sverige där till Norge och tvärtom. Men det är mest från Sverige, all den pendlingen. Sen även Åland i statistiken. Jag tror det är väl många som jobbar i rederibranschen, både från Finland och, som i Finland och Sverige som, som jobbar där med, med den branschen. Och antal personer runt 000, det är väl ja, nästan 20 000 tror jag nu är i Öresundsregionen. Runt 8000 var det där i västra Sverige senaste datat vi hade. Så, ungefär så. I Sundsregionen har man gått före och försökt lösa det här problemet med gränspendlarstatistik. Hittade en ny metod. Då kan man följa upp det över tid. Då ser man här från 2015, den blå linjen är pendlare från Sverige till Danmark och den röda är svenskar som pendlar till Danmark. Då ser man, ganska man ser var flödena går. Men också utbyte efterfrågan. Det är högre arbetslöshet på den svenska sidan och mycket jobb och arbetskraftsbrist på den danska. Så det är ändå ett bra tecken på att den nordiska arbetsmarknaden fungerar. Man ser också en liten dipp under pandemin, men kanske inte så stor som man kunde kan tro. Och det är väl dels för att man inte mäter människor som åker över bron utan man mäter människor som, var de bor och var de har sitt arbets, sin arbetsplats. Och då vet vi också att det var mycket problem för dem som som gränspendlade under pandemin eftersom man behövde vara fysiskt på plats ett antal dagar på den här sidan. Och då det var just det som den här nya överenskommelsen skulle hantera. Och senaste året så verkar det som att gränspendlingen har slått nya rekord i alla fall enligt den här tidsperioden, från 2015. Och, eh, vi har inte samma data för de andra länderna men även eh, det som jag kunnat hitta från Norge till exempel visar ungefär samma trend men jag, där har de inte kommit upp i samma nivåer som innan pandemin. Eh, ja så, kanske Vi integrerade men kanske inte så mycket som... Det var lite förvånande för mig faktiskt när jag började med det här att, så, inte så mycket som jag hade trott ändå. Om man tittar då på vilka det är som flyttar, vart flyttar man och lite om varför. Så Den här figuren ska jag försöka förklara nu. Det visar alltså befolkningen som är född i ett land. och Det är de blå och de röda är de som har flyttat till ett annat nordiskt land. Så av de... Det är den här siffran som jag nämnde med 1,6 procent. Och då ser man att det är fler då som är födda på Grönland, Färöarna Island framför allt. Där är det många, ganska många som bor i ett annat nordiskt land medan det är mycket färre i de övriga nordiska länderna. Så fler flyttar på Grönland, Färöarna och Island. Och om man tittar på då det landet som har tagit emot nordiska migranter så är Sverige det land som har flest nordiska migranter. Mer än 200 000 som bor i Sverige just nu. Och då är de flesta den här... Ja, flera nyanser av blått har vi att förhålla oss till men den här mittenblåa är finländare. Och många av dem kom ju såklart för länge sedan. och har bott i Sverige länge. Sen är det ungefär lika många från Norge och Danmark. Äh, förlåt. Nej. Och sen är ja, i Danmark och Norge så är det lite mindre än 100 000 nordiska migranter som bor där. Så, så ser det ut. Och, ja, en karta. Jag gillar kartor. Då visar den ungefär samma sak. Den visar var den största nordiska minoriteten, vilken som är den största nordiska minoriteten på kommunnivån, den stora kartan och regionnivån, den lilla kartan. Och då ser man att Turell och geografisk närhet spelar roll. Det gröna området här i Sverige som ni ser på gränsen till Norge, det visar att det är, norr, är den största minoriteten där. Och det röda där i södra Sverige visar att danskar är den största minoriteten där. Och allt det blåa där är där Finland är den största nordiska minoriteten i Sverige som visar på den här migrationsvågen som kom från Finland och även den kulturella, då, att i många danska kommuner så är Grönland den största minoriteten, vilket är det lila som man ser där. om det. Och här har vi lite befolkningspyramider. När de pyramiderna kom, befolkningspyramiderna kom så var de faktiskt pyramider. Nu ser de lite ut som alla möjliga former. Då är det kvinnor på högra sidan, män på vänstra sidan och sen är det åldersgrupp från den lägsta till den högsta. Och då ser man på den högra sidan är det nordiska migranter i Sverige. Där ser man att den största gruppen där är de som är 70 plus. Så det visar då på den här historien att de migranter som kom framförallt från Finland har blivit äldre och äldre. Och färre då i arbetsförbefolkning. Men det ser lite annorlunda ut i de olika länderna, till exempel i Island och Färöarna där är det är mycket mer i yngre åldrar av den nordiska migrationen. Till vänster ser man i Grönland och där är det framförallt skillnaden mellan män och kvinnor. Så det är ganska mycket mer män som har kommit än kvinnor, vilket speglar hur arbetsmarknaden ser ut och vilka jobb som efterfrågas då på Grönland. Framförallt. Ja, jag sa någonting om varför jag tror det kommer återkomma flera gånger under under dagen. Men det man kan se är väl kanske i Norden att de här man pratar ju ofta om push och pull-faktorer. Att kanske de här push-faktorerna inte är lika starka då, som i övre migration från mer fattiga länder till rika utan att det är mer pull-faktorer som, som dominerar. Och då man slutligen tittar på den nordiska migrationen över tid så har vi det i rapporten för alla länder, men nu tog jag bara Sverige och då är den övre där invandring till Sverige sedan 1947 till idag. Och den nedre visar utvandringen från Sverige till de övriga nordiska länderna och det visar lite på historien. Ja, migrationshistorien. Här. Där det, det som sticker ut såklart är den finska migrationen till Sverige som pikade där i slutet av 60-talet, början av 70-talet. Då runt 40 000, två var det runt 40 000 som emigrerade till Sverige. Vilket ju har att göra då med Situationen var i både Finland och Sverige. Sverige hade stort behov av arbetskraft och precis innan den här piken så hade man även varit svårare att rekrytera från övriga Europa. Så det var Finland framför allt som man gick till och då även pushfaktorer från Finland var väl hög arbetslöshet och oro på arbetsmarknaden. Högre löner såklart i Sverige då. Så Sen gick det ner. Man ser även där att det var en peak från Danmark till Sverige 74 till 1975. Också där lite otakt i hur ekonomin i oljekrisen slog. En förklaring. Även där i Norge, från Norge till Sverige var det en peak 1989. Också lite otakt. Sverige hade stark ekonomi just då blev svaga sedan början av 90-talet. Och något som man kan se då generellt är att de flesta nordiska migranter återvänder till sitt hemland. Jag har sett några siffror och alla är över 50 mot upp till 80 procent beroende på vilken kohort man tittar på. Men det visar den här nedre bilden att för varje peak som kommer så kommer en peak åt motsatt håll sen tillbaka. Och sen sedan 90-talet verkar ha, de migrationsmönstren ha ändrats lite grann. Du har redan varit inne på att det kanske är lite mer liknande ekonomisk utveckling i Norden så att de här skillnaderna i konjunkturen är inte är lika stora även om de fortfarande finns. Till exempel var det många som flyttade från Island till Norge efter finanskrisen. Och det här med EU har öppnat upp för arbetskraftsinvandring från fler, från fler, fler länder. Och det det den här figuren visar, visar andelen av den nordiska immigrationen, invandringen som mot den totala. Och det var det var mycket större förr, där i Sverige under peak var det bara 70 procent av den totala invandringen från Sverige. Och idag i alla länder är det mindre än 10 procent av invandringen kommer från de nordiska länderna. Så det har skett en minskning där. Och där var jag klar med det jag skulle säga. Idag släpper vi även en annan rapport som också behandlar nordisk arbetsmarknad som ni gärna får titta på, State of Nordic Region. Och då slutar jag med det. Ja, och som ni har sett här av Gustavs bild om man ska försöka sammanfatta så kan man ju då se att migrationen andelen födda i ett annat nordiskt land går neråt. Eh, vi kan konstatera att eh, pendlingen eh, visar en uppåtgående trend i alla fall i Öresundsregionen, och det finns indikationer på det också från andra håll. Och det som eh, också blir allt vanligare är ju att vi jobbar på distans och möjligheten att, att jobba på distans i ett annat nordiskt land är ju också en, en ökande möjlighet. Eh, vi ser också att det handlar väldigt mycket om temporär migration. Man flyttar till ett annat nordiskt land för att sedan några år senare flytta tillbaka igen. Det är ett tydligt mönster som vi ser. En tredje sak är att närhet förefaller spela en viktig roll, både språklig, kulturell och geografisk närhet. Det såg ni av Gustavs karta när ni såg vart man hade flyttat. Eh, och sen slutligen eh, så visar de här eh, siffrorna också att det är väldigt känsligt för störningar. Eh, ekonomin påverkar de här skiftena, förstås eh, men vi såg också att pandemin hade en stor effekt. Eh, arbetslöshetssiffror och så vidare. Så ett, ett system, den nordiska migrationen och pendlingen är känsligt för störningar eh, och väldigt dramatiska och snabba skiften. Eh, för er som vill gräva mer i det här så finns som sagt den här rapporten eh, att titta vidare på. Och Lite senare så kommer vi och ska prata igen, men då med inriktning på framtiden. Så, Tack.